Men det går nog bra. Här sitter vi nu i bussen. Vi är på väg till Klippan med klassen för att vi ska skriva musikal. I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true, we can be true. I want you to see what I see in us, something so real, something so real. Nu är vi framme och vi gör så nu att lugnt bara väskorna, så går vi till den här uppbyggnaden här där var matsalen är, och jag tror att det finns något tag där, så behöver jag inte ta in väskorna dit själva byggnaden. Sen blir det att vi delar de här stugorna och sen får ni inkvartera er och så. Ni har ju tidtabellen också som ni ser. Bärgningsbil som drar oss upp.